Jaha, försöken. Berätta, ta sig igenom loppet till en. Ja, och du. ganska seg start. Där. Ja, inte alls det där som jag skulle vilja. Jag tycker inte riktigt att jag kom upp i fart ordentligt. Det kändes inte som att jag kunde accelerera så som jag önskar. Den känslan finns inte riktigt där. Ganska så segt, men jag tycker att jag höll ändå ganska bra hela loppet. I fart alltså, så att jag inte tappade så himla mycket. Men nej, inte riktigt den speeden som jag förstås önskar. Men det är ju å andra sidan inte så mycket. Jag kan inte riktigt kräva det av mig själv heller. Nej, men det var väl som du sa igår. Det är ju orimligt att du är där i det slaget du hade velat. Liksom. Ja, men visst är det så. Nu vet jag inte om jag kommer till 4-5 någonstans. Och det är bara att hoppas att jag får ett bra hit imorgon i semin och att jag kan komma topp 3 liksom. Så att ja, det blir ett nytt race imorgon. Jag brukar bli bättre ju fler race jag får köra. Så att jag hoppas att det fortfarande gäller. Så att jag är lite bättre imorgon. Ja, men känns det som att det kanske finns mer att ge ändå liksom? Ja, det tycker jag, alltså absolut. Jag tycker att jag vill ju som sagt gärna köra flera race. Så att jag tycker att det känns jättebra att det blir en semi imorgon. Det här får bli som ett lite såhär wake up race för att väcka kroppen ordentligt. Kan det gå hela vägen till final då? Ja, jag tänker ju inte ge upp den tanken i alla fall, utan jag kommer kriga för det.